Det är ganska kallt nu på morgonen också. Ja, lite småkyligt faktiskt. Jag tror det var nästan en 13 minus i morse, va? Ja, nu har de krypt ner. Vi kan ligga på en 7-8 nu. Ja. Och det är, ja, vilken utsikt. Det här är kärlek som man brukar säga. Ja, en morgon med strålande sol. Det kommer lite snö under natten och gårdagen. Och det är riktigt trevligt. Vi befinner oss alltså uppe i toppstugan. Ja, vi har vår fotograf. Han skriker och säger att han är klar där nere. Då kör vi, tycker jag. Så vi får åka ner. Hur funkar det här då, grabbar? Jag tycker det funkar bra faktiskt. Jajamän. Tidig morgon på klöppen. Ja, men du, det här är, det är så underbart så det finns inte. Vad är klockan nu? Strax innan 8 eller? Ja, jag tror det. Ja. Vi har varit ute sedan 7 morse på lite vinterfotor här med Mattias Klockar och Tony Haugen. Från snöstorm till klarblå himmel och ett underbart väder. Det är vinter igen. Jajamän. Sen eftermiddag på Kläppen, det har varit en fantastisk dag. Solen har gassat, det har varit ett par minusgrader och varit riktigt varmt faktiskt när solen har tittat fram. Fortfarande kallsnö i våra pister och föret är kanon.